Papa sen de hiç sevmiyor. Sen de. Samma sak som Eva har om Brandsberg. Mm. Ja, check. Det var inte bra. Med hissen, nej. Nej. Jag måste fan hålla i stoppknappen några sekunder om jag ska stanna hit. Vadå, så här menar du? Nej, jag vågar inte göra det här för då kommer man åka längre upp. Tillsatt på. Ja, så snyggt ut. Nice. Jag ska låta det vara nu. Jag ska filma till dig. Jag är på Fruhällsgatan. Tre och den här hissen heter K53315. Det måste vara någon gång mitt på 80-talet skulle jag gissa på. En DV med innerdörrar. Torgen är det. Ja, ska åka ner. Ja. Öppna dörren igen. Nej, nej, nej. Nej, då kommer du stanna. Nej. Nej. Okej, okay, ja. Men vad fan? Du får göra. Nej. Ja. Inte mellan dem. Säg till nu. Öppna dörren. Epic fail. Var är nyckeln?